har varit på turné och har kommit lätt på sne. Finns det ingen som kan säga var vi är? Vi har varit på turné och har kommit lätt på sne. Finns det ingen som kan säga var vi är? Jag heter Thomas Gren och idag befinner vi oss i Döderhults kommun. Vi står alldeles intill Döderhultsdalen. Den här sammanläggningen av kommunerna Döderhult, Kristdala och Misterhult, den skedde ju 1 januari 1967. Det var då nuvarande Oskarshamns kommun bildades. Men vi ska inte glömma bort de justeringarna som gjordes. De justeringarna som gjordes då efter 1967, det var dels att man överförde Bockara-delen av Mörlunda församling i Hultsfreds kommun till då Oskarshamn. Och även överförde man då Mörtfors-delen, det var västra delen av Mörtfors som kom att tillhöra då Oskarshamn. Och även då halva Tuna församling, den södra delen som överfördes då till Kristdala församling. Så att det är justeringar som är gjorda efterhand. Oskarshamn var ju stad och gamla namnet var ju Döderhultsvik. Just det här begreppet stad togs bort 1971 och det blev då kommun istället för även för Oskarshamns stads del. Här ute i Döderhult, ja, det är ju då socknen uppkallad efter gårdarna. Det är två gårdar som är omnämnda på 1300-talet. De heter Döderhult nummer 1 och Döderhult nummer 2. De här gårdarna ligger nära kyrkan i Döderhult. Den ena, Döderhult nummer 1, den heter också populärt Kyrkebygård. Och Döderhult nummer 2, det är Marieholmsgård. Just ortnamnet Döderhult är ju intressant. Det kan tydas på några olika sätt. Ett av sätten är att socknen eller de här gårdarna är uppkallade efter en växt som heter dådra. Eller lindådra. Jag har också hört benämningen oljedådra. Och den kanske var talrik här i Döderhultslandskapet. Och det här Döderhult, det stavades ju Dådrahult och Dudrahult tidigare. Så en teori är då växtnamnet Dådra. En annan teori, det är att det är döden. Det finns ett område här i dalen, en gammal vattensjuk mark som kallas Dödaren eller Döden. Och det är ju då uppkallat efter, tror man, kor och getter och kreatur. De gick ner sig och dödde, de drunknade och dödde här i den här träskmarken som kallas Döden. Och en tredje teori, det är att Döderhult är uppkallat efter trögt flytande vatten. Vi har varit